Vi ska lösa ekvationerna och svara exakt. Första uppgiften, 6 gånger x upphöjt till 5 är lika med 24. Vi börjar med att dividera båda leden med 6. Och kvar får vi då x upphöjt till 5 på vänster sida är lika med 24 genom 6, det blir 4. Nu vill vi bli av med femman i vänsterledet. Då tar vi båda sidorna upphöjt till en femtedel. Därför att potenslagarna säger att 5 gånger, om vi har x upphöjt till 5 innanför parentesen och sen tar upphöjt till 5, så multiplicerar vi ihop de här två och får x upphöjt till 1. Slutligen blir då x är lika med 4 upphöjt till en femtedel. Och det var exakta svaret. I den här uppgiften så kan vi inte göra så mycket mer än att logaritmera. Så att vi sätter LG framför. X:et trillar ner framför LG 6. Så att vi får x gånger LG 6 är lika med LG 24. Och slutligen vill vi ha x:et självt, så då dividerar vi med LG 6. LG 6. De två tar ut varandra. Och då får vi att x är lika med LG 24 dividerat med LG 6. Och här finns ingen logaritmlag som hjälper oss här, utan detta är det exakta svaret helt enkelt.